Sina, sina åt <laughs> Vad håller du för uppgradering i handen? Refill! Så jag tänkte att eh, när jag springer runt och sätter facklor så kanske den fyller på min stack Det vore ju awesome faktiskt om den gjorde det jag, ho jag hoppas att den gör det, jag vet inte Refill upgrade fick vi nu Det här är ju eh, All The Mods 7 To The Sky show, fresh, show, Och vi har kommit ganska långt i det här Uh, ja, det har vi. Så långt det som har att vi. vi till och med ska hoppa in i Twilight nu, där det troligtvis inte kommer bugga att hålla på. Mm, det hoppas vi inte. Uh, nej, vi hoppas inte på det. Vi har fixat ny armor du har byggt Refined Obsidian Armor till oss. Den ska vara jättebra! Och sen för att bara uppdatera vad som har hänt med vår NedRite, så har vi nu 276. Och då har vi gjort en varsin Paxel och jag har uppgraderat meshen utöver det Och jag har gjort en Nedrite Armor, full Nedrite Armor som jag ska ha till en annan grej sen Till den här stora Megaman hjälmen! Just. Det. Eller till Megaman Carbon, ja samma. Nu ska vi in i Twilight och det är bara att... Nej, miss! Alltid <laughs> klebax! Får... AHA! Oh yeah! Oh! Nu är det spännande om Ja det... nu är det jävligt spännande ska... Ah, jag hoppar in <laughs> Twilight är ju en dimension som.. Oh nu ramlar vi ner i världen för att det inte har laddat in Eh.. Det är en dimension som är.. Såhär det är sagolik Vad ska man säga? Ja den är väldigt sagolik Ja, vi ska se vad som händer här Gud vad jag ramlar igenom världen här Jag var inne i ett block, fick jag börja Men det var ju bra Ja Nu är jag uppe på ytan här, nice! Okej, okay, då sätter jag ut Nu jävlar! En... vi ska sätta ut en waypoint här så jag hittar hem. Nu vill jag ju ha min karta. Portal. Ja jag tänkte precis säga hem. det, jag skulle vilja ha kartan nu. Eh, och då var det ju att.. Vad hade jag.. Det? Ja, det bestämde vi då, när vi höll på med det i början. Controls, keybinds, och sen finns det väl.. Karta här. Är det du som går nära mig nu eller är det en creeper? Nej, <laughs> ah, jag är, går nog och väntar. Jag ser inte dig däremot. Nähä! Eh, Okej. Okay. Jag får gå lite längre ifrån nu tror jag. Eh, Map! FTB Shunks mapp, M. Kanske, jo men det finns väl för fan, det är ju sån konfig config på den va? Där nere. Där det! Var är var vi de den där. Precis, enabled true. Så nu, nu har jag karta där ja. Och jag har... Där, nu så, nu jävlar. upp hem också. Nice! Okej! Okay. Ja, jag ser inte heller dig, men om jag springer bort lite så får vi se om jag kan... Jag flyger upp i trädet men jag ser dig ändå inte. Nej Jag kanske får relogga? Jag kan, jag kan relaga. Ja, gör det du. I alla fall, det här relaga. är en väldigt magisk grej här då. Där det finns lite blandade magiska grejer. Det finns bossar och lite allt möjligt här. Men här kan vi även mina. Så att, hittar vi något typ av quarry. Så det är bara kött kötta här. Det vi ska hitta först och främst. Är det precis som vi hamnade på nu, en kulle. Är, är det en stor kulle? Det är en medelstor kulle tror jag. För jag tror att det behövde vara de stora kullarna. Ja, okej. Okay. Vi kollar. Eh, quest och sen var det Getting started och då var det All the modium som vi ska komma in på. This rare material is found in the Twilight Forest. In this modpack. In varying amounts depending on their size. Inside Hollow Hills. Jaha, det bara stod så. Precis, så okay. om, men det är en till kråka. Den ska dö så jag får sån här fjädrar. För det ska vi ha till kartor och skit sen. Var det en till kråka? Kommer det in eller? Ja, jag är inne. Ja, inne. Du är inne? Ja. Men jag är vid portalen nu. Ja, jag med. Ah, Okej, okay. kul! Vad va, va har du för koordinater? Det är det minus hundra, minus hundra ungefär? Nej, <laughs> då är du vid en annan portal. Ja, jag det är... var det jag tänkte på. <laughs> jag är på noll <laughs> noll. Ja, men vad fan. <laughs> det... <laughs> jag gräver min så länge i, i den här. Uh, ja. Så vi se om vi kan ta... Där uh, ser jag dig! Nice. 18. Small square tar vi då. Så bara köttar vi in här. Vad weird att vi we fick varsin. <laughs> Riktigt dåligt. Så var det lite glowstone här. Jävlar vad kol det var här under. Helvete Bosse! Ska det inte vara hollow Hills här? Det kanske bara var en kulle? Det är nog en liten kulle. Fan måste jag... Jag har satt knapparna fel. Ja nu vet jag inte vad du håller på med. Nej jag har satt knapparna fel. Ja oh, fy fan dåligt. Vad är det här då? Det här är Uranium, det ska vi ta. Men jag hör ju Zombies här. Häråt. Och så hör jag häxor också. Ja någonstans här är det väl ihåligt tror jag. He, he, he. Här har vi sånna Expatrified Orbs, den ska vi ha också. Eh, till, eh, Om de tänker kika på tidigare som vi skulle. Oj oh, jävlar vad du hugger. Här! Var... Det var... Eh... Nej. Är det mitt hår du har hittat? Nej jag, jag vademinade här. Jaha du gör så till och med? Jag kör ju, AAH! Äh... Fyrkanten! Ja men här nere var ju grottan. Var det längre ner? Ja det jag var... var det. var här. Ja. Det var här. Hej! Fan vad lätt de dör nu. Floor Jag bara så här, vi hugger ut lite här. He, he, he. Oj oh, jävlar! Han var duktig. Var han duktig? Ja det var han, verkligen. Han var jättehård, även fast jag hade ned Wright grejer. Som var jättehård. Fan här blir det svårt att hitta nåt. Kista? Massa alltså, järn skit i. Ja det behöver vi inte ha. Nej. Ska vi hitta en annan kulle? En här deep var... slate osmium. Deep slate osmium? Dimensional shard. Det här då? Krim site. Men dimensional coolt. shard vill vi väl ha va? Vart tittar du där? Här. Ja det vill vi väl ha? Det, det kanske är, är coolt, jag vet cool. inte. Jo ja, men den här ska vi ju crafta med. Det är ju sån här vi annars har letat efter tror jag. Vi kanske haft det i systemet i och för sig. Behövde vi inte ores till någonting? Men det, så vi tittar på dem och bara, det där är du järn år. Ja, det kan jag inte komma ihåg nu så det var nog inte viktigt. Säg alltså, inte där det kanske var asviktigt. Ja. Eh, när vi har fått, ehm, um, All the modium sen så ska vi kunna göra potions. Ja. Så vi ser all the modium ah, Ja, eh, igenom ja. Igenom mm. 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 Måste vi ta Marken. ores nu för att kunna få den eller? Vadå? Måste vi ta ores för att kunna få all the modium? You need a ned right to mine this. can be obtained from ja, nej då. Ska de synas? Ja, ah, det är en vanlig år är det. Okej, okay, jag tror de låg i andra års. Det var det där i taket där då. Uranium va? ser jag inte men det är möjligt. Titanus anus kan det vara. Ja, ah, ja precis. Men det här var ju en liten kulle. Vad skit vi hittar. Det är mycket skit ja. Very much shit. <laughs> Bättre att hitta en stor kulle tror jag. För det, det är svårt att se här inne, men det är ju galet mycket orrs i såna här. Ja. Det är ju det är shit, när man minar. Så det är där man ska mina alltså. Behöver liksom inte ta med någonting egentligen, förutom mina fjädrar vill jag ta med. Annars är det bara massa bajs ju. Ja det är bara vanliga orrs som vi redan har. Ja. Det är egentligen för mycket av som det är just nu. Jag har ju allt det här som vi redan tar nu. Jag, jag bara minar för att se om det dyker upp någon Modium här någonstans. Ja, jag, jag har läst någonstans, när jag läste om den här skiten, att de ligger liksom i års. Jaha. Men, eh, jag kan ju ljuga också. Ja, ja precis, det vet man ju inte riktigt. Min pax eller slut. Ja, min är hälften nu. Jag har inte huggit lika mycket som du. Får nog ja. göra de där eh, andra <laughs> istället. Fan fort det gick! <laughs> oh, ja, Fan breaking skulle man haft på en sån här. Ska vi fixa en enchantment då? Jag, Jag har 30 har levlar. Så. Ja, ja, 54. För det går jättefort att få XP i, i neder. Ja. Verkligen. Så att, ska vi mina så här så behövs han breaking Det här var sjukt. För det, det här tog slut direkt ja. Det har ju, ja, lite mer än halva ja Ja. Floor right. äh, ska vi försöka gitta upp då? Ja det kan vi göra. Hur man nu gör det. Du har jetpack. Ja, jag kan... Jag har hooverknappen på samma som... Som Wainmind, så det funkar inget bra. <laughs> jag gör en escape tunnel! Har jag din... Ja just det, det finns en sån ja! Ja! Okej, okay, så vi får hitta en annan kulle tror jag. Eh, uh, ja. Kasta lite skräp på marken här. Ja, det ska vi göra! Det är gött. Det är asgött. Shapeless. Så, och Fan, vi så... Man behöver inte spara någonting av det här. Nej, nej, jag stuttar ut precis allting. Där Redstonen där. däremot. Sparar Aha, jag. Ja, det gjorde jag inte. Det ligger en de, alltså, där nere. För det har vi inget kvar av. Okej, okay, så det är en... Är slut. Ser vi någon kul i närheten här? Jag rekommenderar äh... att inte flyga iväg med din jetpack så du lägger sönder. För det här är ju Lag deluxe den här biomen. Jag är hemma. Ja, ah, du drog hem? Ja, jag måste göra en ny packsel. Den var helt slut. Ah, ja. Do it. do it, do it, do it, do it. Men jag kommer do hem också now. så kanske vi kan göra... Fler sådana där... där Varför har du slängt den där? Jag kan laga ja. min med den kanske. Ja det kunde jag. Ja det var lite, lite ljus och skumt. Ja, nu är den grön igen. <laughs> Men, och sån där ja. Refined Obsidian paxel. Då ska vi ha... En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Sju var. Ja det har vi. Sju var har vi. Har, har vi det? Obsid... Ja. Nej. Obsidian. Det är yxa, pickaxe och spade va? Öh... Eh, yxa, pickax, spade. Ja. Hur gör jag ingotsen av den här? Är det bara smälta eller? Eh, av, av, av vad då? Av Obsidian Dust. Ja, nej nej! Obsidian Dust Infuser med, med smält diamant i den här. Och sen infuserar du det igen här borta med Osmium Aha Men här Ja, du hade det, och titta där! Ah men Anam Tackar tackar! Tackar tackar! Så det var inte superenkelt att göra? Nej men nu är det klart! Ja, nu är det klart! Så då går vi och letar efter fler kullar då Jarl kullar! Charl Julle! Charl Julle! <laughs> Kjelle Jullesson, Kjelle Jullesson. Springa snabbt skulle jag vilja göra. Nu hamnar jag på 00. 0 Ja, ah, bra! Very good gummisnud. Så oh, där du hamnar förut, också. fanns det ens någon portal där eller? Ja. Ja ah, men då så Då finns det två ja. portaler i den här världen. Ja, då har vi två. Det kändes eh, mycket lagfriare än vad jag trodde att det skulle vara. Ja, ah, absolut. Det är nog jag för tror... att vi inte flyger omkring så jag snabbt nu. Det brukar alltid lagga ascher i de här byggnaderna. Ja, ah, det kraschar det! Sådär, då var vi tillbaka igen! Det hey. blev en lite, liten, liten krasch i mitt spel där för att ä, när jag spelar i stora världar i moddat Minecraft så kraschar det alltid när jag kör med mitt vanliga inspelningsprogram. Så nu kör jag OBS här och då funkar det alltid. Och att jag inte, all... ja, att jag inte alltid kör OBS det är ur ren bekvämlighet tror jag. <laughs> e, för det funkar minst lika bra med OBS som är gratis än mitt action som kostar, jag vet inte, vad är det? 300 spänn. E, men nu är det en shaltment på gång här säger jag. Jajemen! Ah, då ska jag hämta lite lapis. Och så får vi kika då. Och få ta fram Refined Obsidian Tjofräsande. Åh oh, jag kan använda dina! Sådana där. Efficiency. Det är ju bra. Oh falling. Jaha du kör, ja hela dräkten också ja. Ja ah, för fan. Hur många lever hade du? Eh 54. Få Fan jag skulle väl, vilja... ja men jag, för fan jag vill ju gå in och kika i nether då, kanske ta lite XP därifrån? Ja gör det, det är jättelätt! Eh, öh, man på tanken eller? Ja nej det går inte, du får, du får köra grisarna Nej det för fan i... vi har väl en tank där på? Ja men det, är ju, då måste vi ha maskiner och grejer till det tror jag Nej, bara en shower va? Vänta så, det XP... Jättel... Har vi open blocks? Det är inte open blocks, den har inte funnits sen typ 1.2, 12 ja, Nej men den bytte väl namn till någonting annat där, XP-tap. Så det är ju Kiber tänkte du på. De har, som har snott grejer från OpenBlocks. Blocks. Jaha, jag trodde de hade bytt namn. Ja. För du, men för det är exakt samma grejer. Ja, så nu har jag en XP-tap. Nu ska vi duscha här. Do it! man behöver spak den eller bara högerklicka kanske? Jag kan kolla. Så då går vi ja. in i nedrans här i alla fall. Jag tror man högerklicka bara. Jag, sätta på mig jag fick det. inte en känt om min Nej, vad dumt, det är en gris i, i neder. Det därför du hade tappat bort en gris. Jaha, ni har gått in i portalen! <laughs> ja! Madfucker. Ja, vilken jävla maddefacker. F-A-K-K-E-R. Vad heter en sån där som man uh, tar bort en chans med? Disenchanter, kanske? Ah, oh, ja, den, den Vanilla-grejen! Vanilla Jaha, är det grinder du tänker på? Grindstone, va? Grindstone, kanske ja. Just Oj då. den här måste nog lite högre upp tror jag. Den här kommer jag inte kunna... Nej, jag söks den in? Uh, har du filtrerat någonting här? Uh, ja. Vad är skev? Uh, så nu är alla XP borta. Tanken, Nej, XP har jag inte filtrerat. Jag slog bort den och då flög den in i absorptionhoppen. Och eftersom du har ofiltrerat i trashkannen så flög den upp dit. Ah! Fan vad gött! Mm. det är bra! Så nu har vi ingen XP där längre, så! <laughs> nej! jag tog två minuter att fixa så det är nog ingen fara. Ja, ah, det var full med XP som jag tänkte ta nu men så att det... Ja nej, det vet att det Kan man få XP på något annat sätt Ja, ah, Ja, kasta en sten på grisarna! Ja, ah, just det! Det kan man... Ja, jag har ju där uppe, jag har ju sten däruppe! Det där uppe. ut XP där! Ja! Jag stod och, och kastade lite där sen hoppade jag från typ level 40 till 5, över 50. Man får så sjukt mycket. Satfläsk! Ja det är riktigt jävla bra det där faktiskt. Och skepp! Och skepp! Kolla! Grisisar! Men jag träffar ju inte någon grisis. Oj oh, jävlar! Ja, det var du där ja! Helvete vad rädd jag blev! Trodde det var någon som flög emot mig! Ja! Kan ni... Nu? Äu, äu, äu. <laughs> Idiot, grisis! Bla bla bla. För sen, när man kommer ner so。så ser det inte ut som att det är så mycket XP Men, men liksom XP:n stackar ihop så att det är bara stora Åh oh, jävlar Åh jävlar Åh jävlar Åh jävlar <skriner> hon oh, oh. <�vel> Jag har fått några med ryggsäck där som var hade jättemycket livkår <skriner> oh, <toh, fin Christianity> Hur mycket fick du? Nu har jag 31 levlar här också ja 33 så nu kan jag tar lite mer Oh my god Det går väldigt fort Ja det gjorde det verkligen Åh oh, Jesus. Ja ah, nu tar du alla stenar där. Ja. Ah. Så. Hej. ja ah, men jag hoppar ner igen. Och så tar vi lite mer grisisar. Hallå! Vad fick la, du på la, paxen? La, la, la. Jag fick bara Unbreaking 3 och Efficacy 4. Ja, det, jag fick samma. <laughs> ja, bara säger <så> jag. <laughs> ja. Det var ju typ det bästa vi kunde ha för jag tror inte fortune funkar på den för jag tror inte det är en sån år som går sönder. Nej ja, precis. Vad är det vi fläskar ut här då? Det är bara rotten flesh, golden nugget och ingått och zombie heart ja. Ja för om man gör tvärtom som man blacklistar det, det går inte på få bort svärden. Det är uppe och som som fan. Ja jag förstår det. Ja, men det blir bra det här. För det är det enda vi behöver egentligen. 36 ja, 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 nu. ja precis. Nu jag gick jag tillbaka och tjatar. Får se man kan få det. Jo, jag fick såhär Projectile protection som jag ska försöka enchante om här tänkte jag. Ja ah, just det. Det är inte så roligt. Helvete vad gubben äter. När han är väl äter. Äh, ja. Det här med auto automaten. Jätte, jättesmidig den där. Automaten <laughs> Automaten ja. Mm. Ah gulp så, och så ska vi en lite Cleo. Jävlar 8200 durability på den här eh, paxen. Och sen om breaking 3 så då har vi, det är 32 000 uses borde det vara ungefär. Ja. Det är rätt många block att slå sönder. Sådär, det blir nog bra. Så här har jag, kära tittare, får ni vad jag har för någonting. Och jag är nöjd tills vidare. Så får vi fixa den annan, en annan gång. Äh, nu är jag redo att dra igen i neder tror jag Jag ska bara enchanta min Nedright pickaxe med, åh, silk touch Jag drar in i den här, i Twilight. Och så ska jag kika efter en sån här Jarl Kulle här igen. Karl Julle. Karl Julle, Karl Julle. Dricka kaffe, fe, kaffe.

och jävlar, jag fick protection 3 och projectile protection 5 på samma. Det fick du! Den sparar jag tror, ja fan! Ja, just nu bryr jag mig inte så mycket om vad jag får på det. Jag vill bara ha en shantat så jag kan traska ut här. Ja, jag vill gärna ha bra en shantat som gör någon skillnad. Jag vill också jag ha, vill ha! Den man manna booster fick jag och jag har ingen aning om vad fan jag ska med, med till här i. Nej, inte heller. Här är litch-torn. Det vill vi inte ha med att göra. Vart då blidde du av då? Jag gick norrut! Uh. Norrut säger du? Knorrut! Ja ah, just det, du gick förbi leech-stolen, ja ah, den såg jag. Ja. Den där kullen här, ser ut som en slime på kartan, eller? På kar Nej, det är en mobs på... jag ser på kartan. Uh, på kartan så ser man... Uh, Skeleton druid, är du efter mig fortfarande? Vad fan vill du för någonting? Vad vill du med mig? Va? Äckel! Busgrabb! Ja, uh, jävla busgrabb! Uh. Man, man ser att det är lite kulligt i alla fall, för på... Där vi har våran portal där så ser man att det är liksom en liten uppbuktning, en cirkel. Vart gick du vid är eh, Rakt fram, norrut. Gick du igenom det där äckliga ränderna? Nej, jag är inte vid leachtornet, jag är på höger sida om det. Aha. Men ändå eh, norrut. Nej, jo. Ja, det är jag. Ja. Där är du! Här är jag! Är du flugit? Ja. Så där kommer den. <laughs> Och här har vi en sån Nagga. Ska vi mörda han eller? Den tycker jag vi mördar ihjäl. Med Refined Obsidian Paxol med Unbreaking 3 och Just det, den vill man ju ha... Uh, ...sharpness på ju. Ja. Ja, ja för fan det vill man. Kan jag charta böcker kanske snart? Istället. Mm, precis. Den, är, den här är ju inte vara så svår nu. Jag tar ju ingen skada i alla fall. Nej, verkligen inte. <laughs> nu kommer han. BRAA! <laughs> den här bossen tycker jag ser så cool ut. Så! Det är jävligt brön. Alltså. Det här jag tror jag han dog. Vad liten han blev. Ja. Så <laughs> <laughs> Sådär du! <då. skratt> Fick vi nice. något grej som skit eller? Fick jag ingenting. Eh, man skulle få hans huvud. Ja. Nej, jag har ingenting. Mm, fan vart är huvudjäveln då? Vi har en sån. Eh, magnet upgrade till väskan. Vi har fullt med upgrades nu. Mm. Du menar att vi kan få fullt med upgrades? Jag har fullt med upgrades. Ja, de har gjort om här Det är en uh, kista där han var. Aha, i mitten då? Här ja, precis. Men jag tror det är uh, en. Ett, det var ett huvud? Ett trofé, precis. Naga-scale och sen... Uh, twil twilight Shader. Det är ju till... Okay. Uh, det är en shader till... Um, vad heter det? The immersive engineering grejer. Mm. Ja, det är så jag fick där. ett magmablock på mig och det säger mig nästan att det kanske vi kan uh, samla det här till, uh, till grisfarmen. Oh yeah, oh yeah, oh yeah! Det hade ju varit nice. Ja! Ah, här verkar. kommer vi inte in i den här biomen Nej! Precis, då får vi gå. Det lite. här är, jag tror att det där är sista biomen, Jag kommer inte riktigt ihåg. Ja! Oh. Den som jag har svårt för, den här urgasten, den, den uh, lyckas jag aldrig Får funka. Jag tycker litchking är ganska svår. Litch.. litch... Är det litch... den med sköldarna? Ja, precis. Han äh, multiplicerar sig och när han väl kom... ja. när han kommer ut, han liksom lyckas fly ut ur tornet ibland. Det Man skitsvård. måste få de här liksom, bouncea tillbaka de här grejerna, han skjuter på honom. Ja. Oj, nu slängde jag ut min... Paxl någonstans här. Där Det han. har jag gjort flera gånger. Ja, trycker på Q liksom. Ja. Äh, men här ser det inte ut att vara någon kulle. Det här ser ut som en ny biom däremot. Som jag inte har sett. Det här med sanden. Kanske. Sanden? Jaha, där! Det här, det, det här har jag ingen minne av att jag har sett. Eller är det här det draken då Den här heter Stream, dense Forest... Nej, det med draken, draken är swan. väl... han ja, den här vi inte in ändå. Nej, här kommer vi inte in. Undrar om, Men det, då får vi nästan gå tillbaka till lich tornet Ja. Ja, mörda av han tänkte du, eller? Ja, precis! Men jag vill ju bara hitta kullar! Så vi kan, ja men så man kan ta sig runt här. Ja, men det finns kullar innanför ja, den här borden också. Ja, ute i den här byån. För de borde, jag har för mig att de brukar synas på kartan men det kanske de inte gör. I, jo men som jag sa tidigare så är det som en liten uppbuktning ser man. På kartan. Ser du någon? Vid vår portal ja. så är den. Och då ser man att det är skillnad, det är upp, upp och ner skillnad. Ja men, men, men har vi någon, någon mer? Nej! Jag. jag tror inte det finns vid de här träden heller, vi måste nog kuta ut någon annanstans. Tror jag missar annan biom? Ja, jag tror det. I think so, I think so, so För pink. det här är Dens-forest, vad har du där? Ja, här är det Firefly-forest. Känns För ju det är, mer... Det är kanske är den då? Någon sånt där mer seriöst. Man måste ja, vara seriös. Ja. ja, det måste man vara. Här har vi litet torn Ja det var ju stort det. Ja. ja. Jävlar vad kost... Jaha det var en renar som lät som kossor. Jaha. Oh, ja Ser <laughs> <laughs> Ska vi öppna kartan här. Ser vi något? Ser vi något? Ja. Nej. Men vad fan det finns det typ bara en kulle i varje biom eller? vi <laughs> drar mer äh, västerut kanske då? Ja just det. Fan var väl kullen syndes. Ja. Jätteväl. Länge Längre ner har vi Dark Forest och där får vi inte heller vara. Nope. Där Men sen har så. vi savann åt öster. Det har vi! Där kanske det kan finnas. Tänker jag. Österut, just det. Tänker mig då. För, för kan vi bara komma in i mining-dimensionen så, så kan vi mina det där sen istället. Det är precis. ju väldigt, väldigt, väldigt rare, men... Men det är lättare. En sån där jävla turtle som vi har också, den var ju jättelångsam, men den är i alla fall automatisk. Om man karvar ja, ut en precis. hel kulle med den. Ja, Ja, det blir... Ja. Här är en liten kulle tror jag. Ja, här är en liten kulle. Nice, kolla, kolla, kolla. Hugg in i den. I will shop it in. Finns det ingen sån här... Årletare? Uh, or <laughs> Orfinder? Ja, till, till uh, All the Modium så måste man ha All the Modium och göra en potion vet jag. Jo, men... en Ja, hittat det! Ah, oh, nice! Två stycken! Men du! I got all the modium! Kan vi komma igång med den här då? Transmutation? Jag hittade table. mer! Transmutation table? Nej, då måste man ha vibranium ja. För att det, det vi borde göra är som potion så vi kan bara hitta massor sen. Precis, då har vi, det räcker med en sån där för då kommer vi in, om vi sätter den i neder, den här portalen nu. Ja då, då kommer vi ju till the adder. The adder ja, precis. Och det är där vi hittar vibranium. Och med vibranium så kan vi göra eh, transportation table. Mhm. Mm för jag skulle, jag skulle vilja gå in i miningvärlden med som potion Så vi kan få upp ett litet lager med sådana här. För det blev mm. tre, tre bitar, blev det, så det är inte super mycket. Nej, men det räcker med nuggets va? Det är fyra nuggets. Så en ingot räcker väl till två portaler? Uh, var det inte bara fyra nuggets? Fyra nuggets, jag. Ja. Till en portal. Ja, just det. Ja, precis. Så en ingot räcker till två. Exactly. Vad heter den portalen? Uh, plate, det... någonting. Ja, den är gul i alla fall. Ja. Någonting plate, har jag för mig. Eeya blindo! Ja, du kan nog kolla vad du kan göra med All the modium nugget. Eller ja. den var med i en quest. Ja precis, den sitter. Där, getting started. Där ja. Uh, teleport pad. Ja oh, pad. Teleport Det pad. Fyr. Så, ja precis. Det är en Deperdo som har fyra nuggets ja. Place the pad down in a specific dimension. Sneak right click with both hands empty to teleport. Uh, overworld... Nej, no, mining dimension är disabled. Så och vi står det det? Måste gå till the, the other. Men, men, men där finns det ju inget older modium, så hur får vi... Då, måste, då är det bara här det är older modium då. Vad vill du med older modium till? Eh, men det behöver vi ha för att göra det andra för du blandar ihop orsen för att göra det sista, unabtainium. Eller vad det nu är. Man blandar dem. Okej. Okay. Här oh, är inte no. en stor kulle också. Adder. The other... För det är väl bara vibranium som vi vill ha va? Det vi vill ha sista steget väl? Finns det verkligen sista steg? The good An shit. just det, Då lägger man ihop... Fan, där. Uh, det här gick inte att klicka på. Varför man lägger ihop uh, alla tre de här, anoptanium, vibranium och old modium. Ja. Så jävla Varför många. Med. Ska vi se, vibranium, alloy. Men man kan inte göra dem. Så det är väl också avstängt. Eller så är det... Man smälter ner i tinkers, kunde man göra. Ja, precis. Så måste man göra. Man smälter ner i tinkers. Nej, fast det kan man inte heller, för man har ingenting att smälta ner. Det är nog... Ja, okej. Okay, vi måste ha tinkers för att kunna sätta ihop vibranium och anobtamium. Och vad blir det? De här alloysen som du vill ha. Ja men va, vad heter den? Här. Jag vet inte. Det är jättemånga sådana här, jag, jag, jag blir blind av det. Oh, det så, så jag skiter i det. Utan det jag tycker att vi gör det är att vi går in i The other i nästa avsnitt. Och så eh, tittar vi på... Det är vi... pissfarligt där. Ja. Ah, har du... Har du sett det innan? Ja, ah, jag har varit där. Du har varit där? Okej. Okay. Ja, ah, då ah, gör vi inte det här då. då. Det, jag vet inte om drakarna finns i det här modpacket, men finns de där, då är man tvärdöd. <laughs> för då tänkte jag, då, om man får vibranium, så gör vi ju project i e blocket och så kan vi få ut hur mycket jävla gula ingots vi Bra. vill. Ja, kan man göra det i, i det då? Ja, jag har ju sagt det ju! Måste det vi väl väldigt... Eller finns, de, finns det EMC i dem? Ja, för det oh, var Det var massa saker så här som man inte kunde göra. Ah, de hade ingen EMC-värde. Aha, okej. Okay. Så så lätt ska vi nog inte ha det tror jag. Nej, nej så lätt ska vi inte ha det. <laughs> nej det var för enkelt. <laughs> Men vi kan få oändligt med saker i alla fall om vi har det där blocket. Eh, aj, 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 för fan. Det, då kanske vi kan ha nytta av den där kistan vi gjorde direkt i början också. <laughs> ja, precis. Den var lite rolig. Ja, ja Vi får avsluta här i alla fall så ses vi i nästa avsnitt. Nu har vi varit inne i ja. Twilight och det var ju trevligt att vi hittade sånt där till slut. Väldans trevligt. <laughs> ha det bra, ses då. hejdå! Hejdå!